Vi sitter här med Bavarien och höstsäsongen drar snart igång. Nästa vecka börjar ni med Svenska Cupen mot Sollentuna. Vad har du för förväntningar på höstsäsongen? Att vi vinner alla matcher och går upp till Superettan. Det tror jag. Ja. Kommer ni göra det? Nej. Nej, troligen inte. Utan vi ligger ju där nere tillsammans med 10 lag, så att det är väldigt tajt. Så det gäller att vinna några matcher och skippa stressen och sen försöka bygga upp lite för nästa år också. Och det har försvunnit en del spelare nu i sommar. Kommer det påverka någonting? Ja, det är klart bredden blir lite sämre när 6 man försvinner, men jag tror att det blir mer fördel än nackdel. Vi var lite för många och det blev lite irriterat. Så jag tror att det är bättre nu, slipper man hålla på att rotera och så vidare. Och som sagt, Sollentuna nästa vecka, vad vet du om dem? Jag har ju sett dem jättemånga gånger, så jag har fullt koll på dem. Jag tror andra sidan de har fullt koll på oss, för deras tränare har ju sett oss rätt mycket också. Hur tror du matchen kommer att se ut då? Ja, det blir väl som vanligt, även om det är på gräs, så att vi kommer ju vara bollförande och de kommer ju självklart att ligga tajt där nere och försöka få några kontringar och försöka göra några mål och få det. Jag hoppas vi har bra attityd och då ska det inte vara några problem. Som sagt, höstsäsongen drar igång 15 augusti igen, va? Det stämmer. Ja, och har ni någon uttalad målsättning inför hösten med tanke på hur tabelläget ser ut nu? Ja, det är ju att hålla sig kvar så att man inte hamnar där nere i sista veckan och kniven på strupen. Så att, som jag sa, det är 8 lag om 10 lag, 2 är ju lite längre. Men 8 lag som krigar om den sista platsen och undviker att åka ut. Så att det är jättetajt, så att alla matcher kommer ju betyda någonting. Och det är ju i och för sig utvecklande också. Vad krävs det för att stanna kvar? Vi har 18 poäng, jag tror 28 räcker, så 10. Men eftersom det är så jämnt, kanske 12 för att vara på den säkra sidan. 4 segrar av 12 matcher. Som sagt, 6 spelare försvinner och några nya spelare. Ja, Kevin Cabran kom ju i somras igen, men nu är han spelklar. Vi hoppas få in någon till som vi saknar, men i dagsläget är det ingenting klart i alla fall. Och vad är Kevin för typ av spelare för de som inte vet? Jag tror att de flesta som spelar Division 1 vet nog om den. Är en supersnabb, otroligt stark spelare, så att en mot en är det inte många som klarar sig mot honom. Så att... Han gör nog 5 mål och 5 pass, kan jag tänka mig, under hösten om han är helt frisk och kör så fort han är klar. Och som traditionen kräver, du måste tippa matchen mot Sollentuna nästa vecka. Ja, absolut. Så länge jag får rätt ska vi fortsätta. Så 1-3.